jag ska skriva som en logaritm 2ln5. Och då börjar jag med att skriva om den här. 2ln5 är lika med. Och så ser jag att den här logaritmlagen skulle jag kunna använda någonting multiplicerat med logaritmen av ett tal. Är det samma som logaritmen av talet upphöjt till den här siffran som står före. Så det här 2ln5 kan jag skriva som ln 5 upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2 är 25, så det här kan jag skriva som ln 25.